Att göra widgets, det kan vara rätt fräckt faktiskt. Inte helt ovanligt när man gör en widget så vill du använda dig av ett API för att på något sätt hämta information ifrån någon annan webbresurs och ifrån den här webbresursen vill vi visa upp någonting som, som kommer i, i kabeln helt enkelt. så jag tänkte i det här exemplet ta och visa hur man kan göra som en bas, en bas att stå på för att hämta in olika plugin-data. För som ni säkerligen har märkt så är det ju som så att för att få ordning på att ett plugin ska visa just information om någonting så är det en del grundsaker som vi behöver göra. Vi behöver skriva widgetfunktionerna och vi behöver göra konstruktorn och formfunktionen och widgetfunktionen och updatefunktionen och så vidare. Så det är några grundsaker som vi behöver ha på plats och när vi har fått grundsakerna på plats, ja då kan vi få resten att flyga också så att säga. Oavsett vilken API vi använder oss av, så länge API ger oss information i form av en json-fil så kan vi hantera den informationen på ett ganska standardiserat sätt i PHP. Jag tänkte som så att göra en bas-widget helt enkelt och utifrån den här bas-widgeten så kan vi då fylla på med information för just det där API som just du har hittat. Så för att göra den här bas-widgeten så brukar jag börja med en liten testfil där jag helt enkelt testar den API-källan som jag har fått tag på. Jag har en liten fil här som heter apitest.php. Den här filen tänkte jag vi skulle helt sonika testa våran POP med. Vi behöver ju en URL. Och den här URLen är ju länken till en plats där våran API finns. Det är när vi skriver in den här URLen som vi får så att säga data tillbaka. Det är den här URLen som börjar ungefär sådär, https någonting och så fortsätter den och ofta står det API-nyckel eller key eller någonting sådär. Det är i alla fall våran URL som vi använder oss av för att kontakta andra sidan. Den behöver vi. Och sedan så behöver vi skicka iväg våran fråga. File get contents heter frågan och det file get Contents vill ha är var någonstans som den här frågan ska gå till. File get contents och så matar vi in den här URLen som vi har här uppe. Det är den som vi har skapat sedan tidigare. Så den där URLen en det är länken till platsen där vi hämtar vårt JSON-information ur. FileGet Contents kommer att eh, leverera ett svar till oss och det svaret vill vi spara undan för det är det svaret som vi ska arbeta med. Nu är det här svaret i JSON-format efter vi har kört den här raden. Det är en JSON-URL som vi hämtar helt enkelt. Och Vi kan inte riktigt förstå oss på json i POP eller vad vi kan men det är mycket mycket enklare att göra om den här json till en array istället för POP pratar arrayer flytande. Så vi kör in det här i en funktion som heter json decode. Och det vi kör in är ju naturligtvis eh, eh, vad har vi den? Contents och true, det vill säga hur vi ska hantera eventuella felmeddelanden och så vidare. Så vi kör den här Contents genom funktionen JSON Decode för att göra om den här från JSON-format till array format Och den där vill vi ju spara undan. Contents. Så vi har skapat vår URL. Den kan vara lång och bökig och innehålla API-nycklar och allt möjligt. Sen kör vi det genom funktionen falget Contents och matar in den här URLen till den här JSON-svaret med API-nyckel och vad det nu är vi vill använda. Därefter kör vi det genom funktionen JSON Decode som gör helt sonika en lång array åt oss. Nu har vi ju fått massa svar och vi använder en funktion som heter printr för att skriva ut vad vi fick för svar. Så med hjälp av funktionen printr skriver vi ut contents. Det där kommer att bli wall of text. Det kommer att bli svårt att se. Så vi lägger lite HTML runt det där. Vi skriver nämligen pretaggar runt det där. taggen gör ju att det som vi skickar ut på skärmen blir på det sättet som som vi har gjort sedan tidigare, så att säga. Alltså, det vi skippar formatering och sånt där. Skriver vi ut en array så kommer den att skrivas ut snyggt på skärm, helt enkelt. Om vi hoppar till vår webbläsare och kör den här filen, API-test. Vi fick något fel här med våran URL. Jag är inte helt förvånad. Våran URL innehåller ju, ju ingen riktig URL, så att säga. Och jag tar och lånar en URL från ett API. Som faktiskt funkar och lever, det vet jag för jag har gjort det själv. Jag har gjort ett litet Bil-API. Om man ställer den här frågan mot Bil-API, GIV är lika med ett, så kommer man att få en stycken bil tillbaka, en begagnad bil. Och Den innehåller då en del information men vi tar och skickar iväg den här frågan istället. Och ser, okej, okay, vi fick ett svar. Vi fick en array innehållande noll och därefter ID, märke, modell, typ, färg, årtal, miltal, pris och bild. Så här har vi fått en del saker rörande just den här. Om vi reloadar sidan så kommer en ny bil att slumpas till oss. Så varje gång vi trycker på reload-knappen så är det en ny bil som slumpas till oss. Eh, här till exempel en Chevrolet Car, Transcar Sedan. Jag vet inte riktigt hur den ser ut ens. Chrysler Leberon Sedan grön 2011 som har gått 6000. 77 papp för den. Det var lite överpris skulle jag säga. I alla fall på det här sättet så kan vi då be en webbtjänst om någon information och vi kan komma åt informationen. Om vi nu ska exempelvis skriva ut priset på den här bilen, bara. Då har vi en array som heter noll. Och sen är det pris vi vill åt. Vi testar det. Vi skriver ut här exempelvis. Eh, en ekosats. Skriver vi ut pris. Det här är bara för att testa så att vi lyckas och komma åt den här. <laughs> och Det vi vill skriva ut är ju det som finns i variabeln... Om jag hittar rätt knapp. ...contents. Och sen heter den första posten 0. Och därefter heter den pris. Så vi skriver ut det. Spara. Och på det sättet så skriver vi ut pris kolon och så hakar vi oss in i noll och pris. Vi kan göra det här generellt för vilken som helst och eftersom den första grejen, första arrayen heter noll så är det alltså i noll vi går in och därefter så är det då pris vi är ute efter. Vi reloadar det där och ser mycket riktigt att vi lyckas och komma åt variabeln pris. Nu är det här en enkel array men jag hoppas ni inser att oavsett hur krånglig array vi har så kommer det här API att hjälpa oss att mata ut helt enkelt data och med hjälp av våra funktioner så kan vi helt sonika skriva ut den grej som vi vill. Jag har förberett lite grann. Här har vi filen som vi jobbar i just nu. Jag har två stycken till. Jag har en fil som heter Widget Base. Jag kallar den för Widget Base eftersom det här är någon form av basfunktionalitet för en array. Eller för, en, för ett JSON-objekt. Och så en liten basstilmall. Om vi tar och kikar på vad vi har i de där. Då. Om vi börjar med Widget Style. Så har jag, jag gör i WidgetBase som vi kommer att se en en div-ruta som heter WidgetBase. Och i den sätter jag bara lite paddingar och sen så ska vi ha någon exempeltext och den vill jag ha fetstil. där krånglig ser vår stilmall ut. Men nu kommer vi till det stora jobbet. Här i så har vi exempel på en widget. Det här är basfunktionaliteten för en widget. Det är det här vi behöver för att kunna göra något så att säga. Så det vi har här är titeln på pluginet. Jag kallar den för Widget Base. Och sedan så ska vi ju nu, använda använder jag namnet Widget Base eftersom det här är så att säga basen till ett plugin. Om du ska utgå ifrån det här så är det troligen massvis med saker som, som du behöver ändra på. Du vill inte att det ska heta Widget Base till exempel om du gör en nyhetsapp. Eller du vill inte att den ska heta Widget Base om du ska göra en app som hämtar in resultaten från hockeyallsvenskan eller ja, curling-OS eller någonting sånt där. Du vill ju naturligtvis döpa det här till någonting som, som rimmar på dig så att säga. I alla fall. Widget base för den här heter eftersom det är just basfunktionalitet för en widget. Jag har en public construction som ser till att säga åt oss att det här är en vanlig widget. Jag lägger på ett stylesheet Och det här stylesheetet finns på den där adressen. Sedan kommer vi till, vi hoppar över widget så alltså länge, update-funktionen. Eh, tar in titeln. Än så länge så är det bara titeln vi har och uppdaterar titeln. Och formfunktionen, ja där är det också bara titeln på widgeten som, som jag använder mig av. Så där har vi grunden till widgeten. Om vi kikar då på själva widgetfunktionen. Så kommer vi att börja med att ha en URL som ser ut något i det stil med det här. https example.com senast en nytt API-key och så har vi någon nyckel till det där. Så där ser en typisk URL ut. Vi använder oss av den här URLen. Vi låtsas att vi använder oss av den här URL-en i alla fall. För att göra det vi gjorde nyss. Fileget Contents. JSON Decode. <kör> Sen kollar vi. Om det var ett tomt svar, då skriver vi ut någonting att det var ett tomt svar just. Annars så har vi då hämtat in Eh, informationen. Här hämtar vi in informationen. Vi kommer att få någonting som lagras i variabeln Contents och här kommer vi att grotta in oss i vad det är för något som vi vill hämta ut helt enkelt. Och vad vi ska skriva här, vilka information, vilken information som ska finnas i de här. Det beror sig naturligtvis på vilken... Eh, vad, vad är det för URL vi har? Vad är det någonstans vi vill gå ut och fråga så att säga om? Och sen så skriver vi ut exempeltexten. Om vi tar och hoppar tillbaka till våran API-test och lånar helt sonika den här URLen för den verkar ju faktiskt ge något svar. Vi utgår ifrån den URLen. Klistrar in det där. Spara det där. Vi vet ju sedan tidigare att det finns någonting i Contents noll och pris som kan vara intressant. Så vi kopierar Contents noll och pris. Och säger här att den är vi intresserad av att, att, att skriva ut på skärmen. Så nu är det bara priset som vi är intresserade av. För att vara säkra så tycker jag det är en bra idé att köra det här genom en funktion som heter exempelvis Strip Tags. Strip Tags gör nämligen som så att om någon har skrivit något märkligt i den här och vi skyddar oss helt sonika med att, med att om någon ska försöka skriva någon fulkod. Om någon matar in någon JavaScript kod som ska sno mina cookies eller sådär. Så kan eh, Striptags-funktionen hjälpa mig att undvika det där. Så, Vi har hämtat in pris. Eh, vi kan väl lagra den temporärt i en variabel som vi kallar för pris. Nu har vi gjort den första. Vi kan göra ett par till. Vi tar och hämtar in. Vad ska vi se vad vi har i vår eh, vi kan hämta in märke och modell också. Så har vi tre stycken. Märke och modell. Och då är det alltså kolumnerna märke och modell som vi är intresserade av. Så nu har vi hämtat ut tre stycken informationsklumpar i den där. Så nu ska vi skriva ut det på skärm också. Det här blir som sagt inte fantastiskt vackert. Men det eh, här är bara ett exempel Helge. Så! Vi vill skriva ut märket. Skriver ut märket där. Vi vill skriva ut modellen. Och slutligen vill vi skriva ut pris. Sparar det där och tar oss tillbaka till tryggheten i Wordpress. Här uppe över sökrutan tänker jag vi kör ett litet test på det där. Så vi går in under Admin på sidan och tittar under plugins. Nu borde det i den här listan finnas något som heter Widget base. Det är den här som vi har gjort precis. Vi aktiverar Widget Basen och ser att det funkar. Vi får grönt här uppe. Vi går in under Appearance och Widgets. Och någonstans här så borde det finnas något som heter Widget base. Där har vi den. Så vi drar och släpper den på sökrutan här. Skriver in någon titel på widgeten. Trycker på spara-knappen. Och färdiga är vi. Så nu har vi en Widget Base och vi undrar ju hur den ser ut. Här har vi skrivit ut nu. Bentley Blower 23 1000 spänn. Som hittat! Vi reloadar och får en annan bil för övrigt. Nissan Primera för 304 000. Det var inte dåligt för en Nissan. Toyota Avensis 113. Ja, det kan de ju kosta. Så varje gång vi reloadar sidan. Renault 19 för 342. Det måste vara ett samlarobjekt. Varje gång vi reloadar sidan så får vi oss en ny bil. Det här API som vi har här, det kommer att slumpa fram bilar. Varje gång vi kommer till sidan så slumpar vi fram bilar ur det här bil-API som är tillverkat. Det jag framförallt ville visa var det att om vi utgår ifrån den här grunden så kan vi mata in vilken tjänst vi önskar här och skriva ut. Och för att testa det där så kan det vara praktiskt att en liten sån här testfil där vi helt enkelt skriver ut någonting på skärm, någonting som vi vill testa. Vi vill prova och se om den här URLn funkar eller inte. Jag gör så att jag rensar de här testerna jag har gjort och lägger själva basen till widgeten här under, ja, så ni kan ladda ner den här nedifrån. Och i alla fall om ni är på Canva så kan ni ladda ner den här nerifrån. Så där jag lägger ut grunden till hur man kan göra. Och sen så är det inte mycket mer än att mata in rätt URL. Och skriva ut och plocka ut inte minst rätt saker. Och sen ska det ju layoutas på det sättet som ni vill ha den. Och det ska stilas upp på det sättet som ni vill ha det uppstilat. Men på det sättet i alla fall så kan man då utgå ifrån en bas och sedan göra de widget-sakerna som man önskade. Eh, hoppas det kommer till nytta. Det på poäng.